kanske går så, så att Lucia kan kliva fram. Och sen, frågan är vad vi är i för tonart. Allt för den ljusa stjärnan, ingen dag är sinnesen, fastän ni tänker så. Det är den klara stjärnan som för dagen lägger på. Och solen lyser för mig, eller det här är min första termin i kören. Och jag tycker att det är en väldigt fin balans mellan professionalitet, det låter väldigt bra, men det är också väldigt mycket fokus på musiken och på känslan, och det tycker jag är, det kan ofta saknas, den balansen. Mm. Det tycker jag, Johanna som körledare, fångar väldigt fint. Mm. Och att det är arrangemang, men det är också mycket improvisation ihop med duktiga musiker som är med oss i vissa sammanhang, som till exempel i våra Lucia-konserter. Vilket är roligt. Johanna, du har ju skapat den här kören för, ja, när var det du satte igång med den? 97. Det är faktiskt, vad är det? Är det 20 år? Mm. 20 år sedan, ja just det. Ja, men vi har ju firat 20 års jubileum. Passa på att smyga undan och öva lite på instrumentallåtarna som vi ska spränga in i körprogrammet. Mm. Det låter fantastiskt. Tack ska du ha. Det är liksom urpremiär för en duo här. Det är första gången vi spelar ihop. Amen. Vi har bara hunnit med en timmas rep en gång innan. Precis. Sen är det liksom skarpt läge. Precis. Sånt är spännande. Då måste man vara på sin vakt, på sina tår. Precis. Men det kommer bli ännu, då blir vi mer lyhörda, ja, tänker jag. Precis. I och med att vi, nu lär vi känna varandra under tiden vi spelar. Liksom. Det blir, ja, berätta om Ymna, hur föddes den idén? Det var ett uppdrag egentligen från Haga församling att bygga upp körverksamheten här. Och då hade vi bara en liten kyrkokör och en liten barnkör. Så då var Ymna en del i det arbetet. Och kören som den jobbar nu har ju liksom vuxit fram på ett naturligt sätt, tycker jag. Alltså, vi jobbar med kvinnors musik, kvinnliga traditionsbärare, kvinnliga kompositörer och folkmusik. Och det har fallit sig så. Det är en väg som vi har råkat hamna på och det passar oss väldigt bra. Så är det. Och kvällens konsert, kan du berätta lite om det? Det är den musik som sjungs innan Lucia gjorde sitt inträde i Sveriges land. Så det är väldigt tidig stjärnspelsmusik och julmusik. Stjärnspel, ja, jag vet det. Det är nästan ingen som vet vad stjärnspel är. Det är ett litet skådespel som vandrar runt egentligen under 13-helgen, men sen så småningom på annandagen. Där man berättar julens berättelse med fasta figurer, Jesusbarnet, Maria och Josef, kung Herodes, en skojare som heter Judas. Och det här blev så otroligt populärt, och särskilt här i Västergötland och Säve och Dalgången faktiskt. Som är precis där vi befinner oss, kan man säga. Och det var liksom myllan, det och mycket annat var myllan till Luciafirandet som vi har det idag. Så det är väldigt spännande. Man blir lite bildad om man kommer på konserten ikväll också. Man får veta lite. Mm. Mm. Vad skulle du säga att det roligaste är att jobba med just Johanna? Jag vet precis vad jag ska säga. För att jag läste musiklärare själv. Och en anledning till varför jag gick med i den här kören var faktiskt att jag har hört väldigt gott om Johanna som körledare. Och ser henne mycket som en förebild.
Jag tycker hon är duktig på att möta alla, se alla i kören, men då samtidigt få den här helheten. Och det tycker jag är väldigt imponerande. Lugn och en trygg känsla är det på repetitionerna, tycker jag också. Fin stämning. Man känner sig väldigt välkommen. Jättefint. Kul. Då ser vi fram emot konserten. Vi med. Och det finns en konsert klockan 7 ikväll också för som inte hinner till 5 konserter. Precis, och jag tror att man kan knösa in där på den. Att det finns platser kvar. Ja.